museer för dem också. Har du möjlighet att klicka på filmen där när du står så nära till? Nu? Ja. Ja. Om det är från början. Hej, här kommer en hälsning från Göteborgs konstmuseum. Jag heter Patrik Steon och är museichef. Och jag vill skicka en digital hälsning till er på Gerdas Gård idag. När det är vernissage för utställningen Konst på besök. En bildutställning från Göteborgs konstmuseum. Och det är verkligen roligt att vi har kunnat samarbeta om den här utställningen. Att vi får visa reproduktioner av älskade verk från Göteborgs konstmuseums samling. Särskilt porträtt och djur finns i motiven. Ett fint samarbete mellan museet och Gerdas Gård. Så jag hoppas att ni får en jättetrevlig dag, att ni uppskattar konsten, att ni får ha en trevlig vernissagedag. Och med de orden så förklarar jag utställningen öppnad. Bra! Naja, hur har den här dagen varit, tycker du? Den har varit väldigt spännande och omtumlande. Och jag gladde mig åt att vi skulle få göra något annat. Och så det där med konst jag är intresserad av. Väldigt. Jag har varit på konstmuseet en gång bara i mitt liv, men det glömmer jag aldrig. Så för mig var det en upplevelse och så och få se lite tavlor igen. Jo, jag har inte bott här så länge. Men jag trivs jättebra. Jag måste säga att det är väldigt vänliga och trevliga personer som jobbar här. Och det är jag tacksam för. Åldern håller ju på att ta ut sin rätt. Jag är ju född på det glada 20-talet. Så att det är inte som det har varit. Men att komma hit ner och titta på de tavlorna, det väcker glada minne. För det har man ju sett många gånger. Tyvärr så kan jag ju inte komma dit längre. Så det här var en upplevelse. God mat, trevlig personal. Det är ju toppen alltså. Vad kan man mer här i livet önska sig? Jag har bara plus att säga. Till alla ni, alla er som har varit med. Och en önskan vore ju naturligtvis att få komma till museet någon sista gång. Men det är en utopi. Så att jag får nöja mig med att titta på tavlorna och njuta och tänka på den tid som har varit. Och jag säger ännu en gång tack så mycket för all vänlighet.